Karin? Ja. Om jag bara får störa dig några minuter. Jag har en liten present som jag hittade i en sån här second hand affär inne i stan. Jag bara tänkte ge dig som en liten kompensation. Det är en gammal sollampa. Här ser du en finess. Det här är en avståndsmätare för att undvika brännskador. Ja, du kan se själv. Det är en liten lapp med här också. Som jag... Sol i sinne, brun inne, Rudolf. Ja. Mamma, är du ledsen? Nej, Sune. Mamma är rörd. Är hon glad nu? Så du, Sune, om några år, när du har blivit lite äldre, då kommer du också att förstå att kvinnor, vad är padden, Sune? I garaget, tror jag. Ja, vi går och hämtar den. Aha. Då, kom.